Jag ska börja det här programmet med det här månadens konstnärer. Och här bredvid mig så har vi Arto Penttinen som ställer ut sina skulpturer i Debo Center. Arto Penttinen, du är född i Pormo. Jo, jag är född i Pormo, över Pormo. Ja. I Kornjärve. Kornjärve, ja. Ja. Men är du bosatt i Jakobstad? Ja, sen 56. Och du håller på med skulpturer. Vilken typ av skulpturer gör du? För tillfället så det här är det främst träskulpturer som jag håller på med. Jo, du sysslar med målning eller sånt? Det gör jag också, men att det här att nu har det främst träskulpturer, att jag har inte egentligen hunnit med någonting annat. Det är många stora utställningar som är på kommande också, att det är skulpturer. Hur kom du in på den här banan att börja med skulptur? Ja, det är kanske lite svårt att säga att vi kom in på banan att börja just med skulptur, men att det var 77 som jag började studera i Åbo konstskolan, eller det heter Åbo ridskolan. Och där studerade jag 4 år. Började först på målarlinjen och sen så flyttade jag över på skulpturlinjen. Sysslar med allt skulptur, sådär porträttskulptur också? No, det var främst det som det gick ut på i Åbo, när man skulpterade där. Helfigur och porträtt. Ja. Vad ska vi säga, det här som du har ställt ut nu här på Depocenter, vad är det för skulpturer som du har? Ja, det är nog det här träskulpturer som sagt och det här. Det är nog 12 stycken som jag har ställt ut här och på senaste tiden så har färgen fått väldigt stor betydelse också, kanske på grund av att jag inte har haft tid att måla, så har färgen kommit in med i skulpturen också. Är det stora pjäser du har? Nej, det är nog stora, att en del är över 5 meter långa och att det är flera olika delar uppbyggda. Det ska vara ganska stort utrymme om man håller på med 5 meter långa konstverk. No, det ska det vara att nu så har jag arbetsutrymme i Jakobstad som är hyr ut av staden. Och jag har 160 kvadrat där. Men att det blir ju på det sättet att med åren så får man väldigt mycket olika saker som man sparar på. I tanke på att man kanske kan använda den till någon skulptur sen. Så det börjar bli trångt där också. Den här skulpturen sen, vem köper det här? Är det personer eller institutioner? No, främst de här skulpturerna som jag gör, som är ju institutioner som kanske museer och de olika samlingar. Att det är svårt att placera i ett hem, att det är så pass stora. Och fordrar väldigt mycket av ett hem också, att det ska vara luftigt. Och det ska finnas så väldigt mycket andra prylar i rummen. Och till professionen så är du också på konstens bana. Du var lärare i Nukarleby, såg jag här på ett papper. Ja, sen 84 så är jag lektor i skulptur i Nukarleby. Och jag har också det här modellteckning där. Men när man håller på med konst så här är en viss sinnesstämning för att man ska kunna utöva det här. Man kan ju inte rusa iväg och skulptera när man är stressad och har ont om tid. Det är klart att man kan tänka på det sättet, men att det blir som ett annat arbete också, vilket arbete som helst, att man kan inte liksom vänta på den inspirationen. Nej, det skulle väl komma sällan. Ja, inspirationen kan nog komma ganska ofta och kommer ofta också, men att det kommer i arbete. När man startar ett arbete så kommer inspirationen också. Har du haft utställningar på andra orter än här i Sverige och Jakobstad? Jag har nog haft ganska mycket utställningar och separata utställningar så har jag inte haft så väldigt många, men att sen 81 så har jag haft sen. Eller till exempel min första utställning, separata utställning, var på Väinö Aaltonen museet i Åbo. Och då blev jag inbjuden av Åbo stad. Och sen har jag haft förstås på fler ställen nog
Men att gemensamma utställningar främst så har jag varit med på ganska många. En sån där skulptur nu, som egentligen inte föreställer något så där direkt. Hur ska man det här få begrepp om det när man ser en sån här skulptur? Ja, det är säkert ganska svårt att sätta sig in i vad en konstnär har tänkt och vill säga med det här arbetet. Men att det här, till exempel en abstrakt skulptur, den har ju form i alla fall. Kanske det är formen som har varit viktig för den här skulptören. För att form är kanske det viktigaste just för en skulptör. Formspråket. Och att kunna se tredimensionellt. För det är det som det handlar om i skulptur. När du startar med en skulptur, ritar du upp den på papper först eller hur går det vägen? Ja, för det mesta så är det nog på det sättet att man gör olika skisser och sen så det här väljer man kanske den som man tycker att det är bäst just för tillfället, men att under arbetets gång så händer det ofta att det liksom ändras också. Ja. Kan du nämna något ställe där det här skulpturerna dina finns? Att påses? Mm. Jo, att nu finns det ju flera ställen, till exempel Helsingfors och Yrjö Jäntis konststiftelse har en skulptur. Och Jaustad stad och Jaustad museum har och Raumostad, Hudiksvalls kommun i Sverige. Och Nykarleby stad och Svenska Österbottens landskapsförbund. Att det finns såna ställen som man kan se arbeten. Och sen har jag större arbeten också som finns i Jakobstad. Till exempel då på Roslehtoskolan, så dit gjorde en akrylmålningen triptyk, som det är tredelad målning. Så vi målar i akryl och den är 6,70 lång och 2,20 hög. Och där så finns också det här en skulptur också, uteskulptur som jag gjort i betong också. Det är två barn som leker där, lejonlek har jag kallat det. Och sen har jag gjort i Pensala lågstadieskola också en trärelief. Att det är en relief som är 2,30 x 1,93 som jag gjorde senaste år. Ja, det här konstskolan som du är det här i lektor vid i Nykarleby, hur många år är den linjen? Den är 4 år, 3,5 eller 4 år. Beroende på vad man har för skolgrund. Det är den som uppdelar i olika linjer då, så vissa har riktat sig mer på skulpturer och vissa på målning eller hur? Jo, det är nog på det sättet att man kan välja en deras skulptur, målning eller grafik. Ja. Och efter 1,5 år så ska man välja vad man vill specialisera sig på. Ja, finns det någonting ännu du vill berätta om det här? Ja, man kan ju förstås, jag kan ju berätta om en par av de här arbeten som jag har med på den här utställningen. Ja. Till exempel Ikaros som jag har gjort i år. Så det är då en skulptur som det här berättar om, eller det finns en berättelse om den här skulpturen, att det är det här Daidalos och Ikaros, eller kanske ni vet den här sagan om Daidalos och Ikaros, att de hade hamnat in i en sån här labyrint, Kuminos labyrint på Kretaön. Och för att komma ut därifrån så gjorde det här Daidalos, som var Ikaros far, så gjorde vingar åt dem för att de skulle kunna flyga ut. Och han satte fast fjäderpennor på armarna med vax. Och sen när de flög ut därifrån så flög Ikaros för nära solen. Och det här vaxet smälte bort från vingarna och han föll i havet eftersom fjäderpennorna föll bort. Sen har jag förstås en annan också som jag gjorde i år. Eller som jag startade med redan
nu på hösten 89. Men att den fick jag nu färdig just före den här utställningen, par dagar före utställningen. Och det är paradisaltare som jag kallar den för. Och den finns också bildmaterial på. Ja, där så har jag tänkt att den som tittar på det här konstverket ska stiga upp på det här altaret. Och på det sättet blir ju också en del av det här arbetet. Kunna få kanske en dialog mellan jungfrun som finns där framme. Där finns en orm framför altaret, eller mellan altaret och den här jungfrun. Och han är, eller den här ska vi säga, den här ormen så är vakt eller väktare av det här paradiset. Där finns också ett stort äpple ovanför. Nu kan man också säga att den här jungfrun kanske inte är direkt en kvinna i det här fallet, utan det kan också vara naturen, en jungfrulig natur som är orörd. Och det, då hoppas jag att man får dialog mellan den här naturen. Ja, det är främst det här två arbeten som vi nu har bildmaterial på som jag ville berätta. Ja. Jag kan också berätta lite ännu kanske om just den här paradisaltaret, att där kan man se ganska många olika kulturer. Och om man tittar på altaret så där finns tecken, kanske österländska tecken. Och sen kan man också se afrikansk kultur möjligen i den här målningen också. För det är nämligen en blandning av en skulptur och målning. Och målning har fått väldigt stor betydelse färgerna i mina skulpturer nu på sista tiden också. Så jag skulle säga att det har blivit betydligt piggare kanske mina skulpturer. När det har fått färg till. Mm. Jo, vad ska du ha? Och så kan vi berätta att i Porrmobiblioteket så ställer Inga Fällman ut oljemålningar och så har vi Jitis-fotografer som ställer ut där, det är Rabb, Kunni och Lerbacka.